Där är någonting. Det står någonting. Är det där tagmakrillen då? Ska vi se vilket håll vi driver åt idag. Min kvalificerade gissning är väst, nordväst. Vad tror du? Ja, det står ju fullt i grejer. Ja, det är massor med grejer. Vi ska hur mycket steg som helst. Jag tror att vi kommer gå med bågen. Så jag tror faktiskt att vi följer österut. Yes! Ny fisketur. Ingen aning vart du ska någonstans, men makrill ska vi ta i alla fall. Vi driver oss fel håll. Okej. Ta tre snabba. Det här ska jag ge. Jajamän. Det var ett bra ställe här då. Ja. Jag känner du kan din sak. Ska man se det här? Ja, det får leta efter sen. Tack, förlåt. Ja, de är inte långt ner. Nej, men det är många ställen. Så den här knappen. Helvete! Kompis. Den här vill jag också ha. 3-4 stycken också. Då har vi en 4 hektos som går direkt till Haifontop. Jag fortsätter mitt småfiskemete. Tjena, tjena.
Kapten har ett jävligt bra fiskeställe idag. Jag försöker det... hävda det att om fiskestället är dåligt så är det bara att fiska bättre, va? Ja, fast jag säger så här. Det är så pass hemligt det här stället. Så att ens fisken känner till det. Så skulle det kunna vara. Ja. Så skulle det kunna vara. Ja, men det är hög i alla fall. Det börjar där. Ja. Så det verkar mer som att vi får njuta av höstsolen och platt hav. Mitten på september. Stående sin t-shirt. Det är inte så jävla roligt, men det ska göras. Så är det. Någon måste lida igenom det. Har vi kung Jesper? Han har någonting på. Ingenting stort, men det är någonting. Han har valt rätt sida av båten. Ja. Tonfisk på 30 meter. Jobbigt om den hunger tag nu. Det kan bli jävla bekymmer för dig. Nästa krok med ingenting på. Nej! Vad gör du? Åh, prisa gud, den är pigga. Ja. Det var ju tråkigt. Den är inte stor alltså, Jesper. Förmodligen min minsta pigga jag någonsin har sett. Eller det här är min minsta pigga som jag någonsin har sett. Samma här. Så jag tror att en blå kexa på kroken längst ner, det är en annan fråga. Det är ju det sista problemet då. Vi får fram en fisk! Äntligen! Blankt hav. Fastnade i massor med stenar. Äntligen ser det någon som nappar ordentligt. Tappade den långa på 25 kilo. Det är fult att ljuga, Jesper. En stor kungsfisk på 33. Ja, det hade ju så tyckte. Ja, skojar inte. Martin sumpar en havsål. Som sagt, det redigeras ganska friskt i de här filmerna. Vet du, om vi får upp en sån här 2 kilos långa, vet du, kan nog hur mycket skit som helst. Japp. Men du, vi tar väl det 10:e regget då? Dra åt helvete vad stor den är! Fattar du för fan, nu är större än hans jävla... Satt den längst ner? Nej, näst längst ner. Och hur långt ner var det? Det är ungefär 30 meter tror jag på botten. Fattar du hur stor den jäveln är? Ja. Vet du vad det jävligaste är? Den är större än Bamses. Nej, jag vet inte. Men den var nog större än det rekordet innan. Ja, det tror jag. Runt noll. Ja, just det. Ska vi se bara för att ska vi väga den här. Kompis. Driver du? Du får ta ut den jävla kroken. Ja, jag ska ta ut kroken. Nej, det här måste vara på... Nej! Den är på pund. Den är på pund. Ja, där får du nästan skylla dig själv. Oh. Ja, den får du bjuda på. Ja. Ja, den är på pund. Ja, det var 80. Tråsigt. Men den var fin. 365. Ja, den är ju lätt över resan nu. Ja, den är riks eller skriker om. Nummer 10 bland mina storfiskregistrerade fiskar. En kolmule på 345 gram och var den 39 centimeter? Jag kollar igen. 39 centimeter. Och nu vill jag självklart ha foto på det här. Så nu får du komma med din dåliga kamera här.
Nej, jag har slut på matte. De vi har längtat ute. Äntligen så kom pigga för nummer två för dagen här på väg upp. Ja, den här satt verkligen långt in. Han får dra ju regg och skit och en annan får nöja sig med en sån här tackelförstörare. Fan, han inte börjat gå upp än. Ja, i och för sig. Går han upp nu så? Där kommer han. Där kommer han. Där är en fisk. Det är en havså. Det hade ju varit vackert. Men det är ju svärligt. Jävlar, vilka bubblor det kom. Det var sjukt. Vi har en långa. En långa. Det ska vara lång gång också. Och vi har någon som är jätteintresserad. Vilket jävla högt! Ser du, vet du? Full spöberg. Nästa. Kanske väger ett kilo ändå. Vad är min fisk då? Ja, vet jag inte. Det kan vara en felkrokad trut eller något. Och den kommer, vet du. Fan, är det slaktlina på andra spöter? Nej. Nej, det är fan en fisk, vet du. Det var stört. Snyggt! Ja. Måtte den här jäveln stanna kvar hela vägen. Paus en stund. Ska vi inte ha något som följer med upp? Ha? Här kommer första bomen. Jag håller den nere. Håll ner spöt lite igen. Så. Snyggt. Har den kvar? Här kommer bom två. Jag vill vara tätt omsatt. Oj, här kommer en redig jävla torsk. Huggkrok. Torre, vet du. Vilken jäkla torsk. Skoja med av Prilowitz. Du, vad fan är huggkroken? Här. Det är den största torsken hela mitt liv. I år alltså. Hallå. Helvete. Ja, kolla vet du. Snitt. Tack gubben. Torsk? Vad säger man? Jäklar, vilken torsk. Kan den väga? 4,5-4 kanske. Ta vågen här framme. Fan. Torsk på 5,67. Ja, det var ju på tiden. Jävlar det mig. Och Jesper, han delar fisk. Äntligen. Som vi har längtat. Inget stort, men det känns i alla fall. Ja, det var ungefär som den som tog på andra sidan båten här. Det var ju en torsk på 1 kilo. Det är ett jävla as. Ja, det är dyrbara vattnet. Ja. Det som du började med eller hälften av när du fick napp. Ja, det var ju kilosfisk. Kilosfisk på 5,6. Ja, kilosfisk. Det var det här då. Vad tror vi att vi har kvar? Ja, vi har ungefär 7-8 meter. Den är nära. Man borde se den nu. Och det är bara en blåkexa. Sidan. Ja. Men en blåkexa. Fisk. Det börjar bli dags att lämna måsarna. Vi tog lite häftiga arter. Riktigt fin torsk. En långa. 2 par hajar. Ett regg på kolmule. Det är inte helt fel. Så att nu vänder vi kosan hemåt. Och lämnar er med en sista blick på solnedgången.